God morgon alla glada och välkomna tillbaka till Bluebell Legacy och avsnittet som heter Finns det inget slut på elände? Ja, här ser vi familjen Bluebell, Brela, Malva, barnen och katterna. Hela familjen är fortfarande ledsna för att både Mirakel och Arven dog på samma dag. Ja, det här är inte en liten sorg eller något litet som har hänt. Alla är superledsna. Här försöker Malva muntra upp sig själv, men det går dåligt. Annars brukar ju simmarna bli glada när de gungar. Men den här gången så går det dåligt. Inte alla bara går runt och hänger med huvudet. Ja, ni gott folk. Det var ett hemskt avsnitt förra avsnittet. När båda två dog. Och det kan jag förtälja. Det tar inte slut på eländet här. Det är ju därför som dagens avsnitt heter. Just vad det heter. Men här försöker Malva krama barnen och försöker se lite ljust på framtiden. Men lätt, det är det inte. Men vi kan ju i alla fall försöka laga mat tillsammans, säger Malva till Destiny och Dylan. För äta måste man ju göra även om man är ledsen. Och morfar, han tyckte ju så mycket om att laga mat. Så kanske vi kan göra en maträtt som morfar brukade göra. Ja, snälla mamma, det kan vi väl, sa Destiny. Ja, först fick hon gå iväg och spraya lite spöken under en säng. Hon ser så ledsen ut så det är till och med svårt att laga mat. Men jag klickade väl på att de skulle laga mat tillsammans. Ja, nu börjar Destiny laga mat. Ja, jag förstår. Dillan kanske inte har någon plats. Kanske är därför som han inte riktigt är med. Eller så är han alldeles för ledsen. Ja, jag undrar hur det här blir. Tänker de tillsammans. Det blir säkert jättebra. Ska vi smaka då? Säger Malva. Nej, jag är för ledsen. Jag är inte hungrig. Ja, sen skedde ett litet klipp. Där Brela och Malva åker iväg dagen efter. Och ska försöka att umgås bara lite grann. Men tyvärr så har Malvas hygien sjunkit rätt rejält. Så vi skickar upp henne på den lilla toaletten här på museet. Så får hon tvätta händerna och borsta tänderna några gånger. Så går hygienen. Går hygienen ner? Nej, då går hygienen upp. Ja. Nu så går hon ner och tittar på tavlor och lite andra vackra saker tillsammans med Briella. Men det är alldeles strax som det ytterligare fruktansvärda händer. Ni ska få se, gott folk. Ni ska få se. Nu pratar de här om Malva inte ont. Vetandes står här och diskuterar om skeppens vackra utbyggnad eller ut vackra fyllda segel. Och där ser ni. Jag måste tyvärr säga sanningen nu, sa Briella. Jag vill göra slut. Och Malva försöker hålla skenet uppe, men hennes hjärta krossas egentligen totalt. Ja, det kanske är bäst, säger hon. Den senaste tiden har ju inte varit så bra emellan oss. Nej, men vi måste i alla fall vara vänner för barnens skull, säger Briella. Ja, jo, du har rätt, säger Malva och kan inte längre ens titta på Briella. Ser du? Hon börjar redan flirta med en ny. Mm, det är det här jag har haft på kännetag, säger ni. Att hon inte riktigt passar in i den här familjen. Och där står Malva. Helt tyst
och förkrossad. Så nu bestäms det, gott folk, att här tar hon med sig lite pengar och sen flyttar hon, ser ni, till en lägenhet inne i San Marzano, Culpeper House nummer 20. Men livet på gården med Dylan och Destiny och Malva och katterna, det fortsätter. Här vet barnen inte än om vad som har hänt. Barnen var i skolan när allt det här hände. Och nu kommer de hem. Och nu berättar Malva för Destiny att mamma Briella, hon har flyttat idag. Vad säger du? Säger Destiny. Ja, mamma och jag, vi passade inte riktigt ihop. Men det kommer att bli bra ändå, förstår du. Vi klarar oss fint. Jag kan ju det här stället. Och vi har pengar kvar i kassan. Och vi klarar oss alldeles själva. Det är inget problem. Ja, lovar att det går bra då, mamma. Ja, jag lovar. Och här har vi de två små gulliga katterna. Pumpkin och Gunnar. Ska vi ta lite Pets Instagram? Nej, Pets Instagram. Ja, titta, titta. Hon är ju för söt, Pumpkin. Det är bara för att jag tycker hon är så gullig, bara för att jag har haft en katt som såg precis likadan ut. Fast jag har en katt som ser precis likadan ut som den svarta också. Och här sätter sig Destiny som en stor och duktig tjej och börjar med sina läxor fast den klockan är över 10 på kvällen. Du borde sova, gumman. Det gör ju både brorsan och mamma. Ja, har du gjort färdigt dagens läxor. Nu är det dags att gå på toa, borsta tänderna, tvätta händerna och gå och sova. Mm. Det är så en stor och duktig flicka gör innan hon går och lägger sig. Ser ni? Utan minsta tjat. Tvättar händer. Borstar tänder. Undrar om Dylan borstade tänderna innan han gick och la sig. Tänker Destiny. Nåja, det är sak samma. Jag i alla fall borstar tänderna. Jag vill ha fina tänder. Ja, lifestyle lost. Ja, just det, nu var vi inne på Destiny's lifestyle. Ja, men titta. Titta, nu kommer ju morfar på besök. Oj, kära hjärtanes, nu är hon arg. Ja, nu kommer känslorna i kapp henne. Vet du vad, pappa? Hon lämnade mig när vi var på museumet i Brindleton Bay. Vi skulle ut på en, vad jag trodde skulle vara en romantisk liten utflykt när barnen var på skolan. Och så lämnade hon mig. Ja, stackars dig, säger Arven. Men ibland blir det så att man växer ifrån varandra, förstår du, älskling. Ja, då hade hon väl kunnat säga det innan vi skaffade barn tillsammans. Nu är jag här ensam med allt ansvar. Ja, men vi är ju här, tycker Arven. Så att de ska nog hjälpa till dem också. Men hon stampar verkligen iväg här. Ja, du gungar lite med pappa och så kanske du mår bättre. Ja, kanske. Vi får se. Nej, det finns inga pilar som går neråt på den där arga av att gunga i alla fall. Huppaligen. Alldeles ursinnig. Oj, nu blev Gunnar rädd för Arven, tror jag. Han är ganska rädd för många saker, Gunnar. Han är rädd för elden, han är rädd för ibland vilken människa som helst. Och hej morfar, vad roligt att se dig. Vet du vad som hände på skolan idag? Det var en av mina klasskompisar. Det luktade så illa, för vet du vad? Han hade trampat i hundbajs. Ja, jag tänkte ju prata lite, säger Arven. Men du bara springer iväg igen. Oj, ser ni hur mycket katterna slåss där borta? Och kärvärd, hur kan man stoppa det på något sätt? Ja, du kan gosa med lilla spökkatten Nova, du. Och kärvärd, här flyger pälsbollar. Nej, nu rymmer Gunnar hemifrån.
Ja, det har jag faktiskt haft en katt som gjorde förut en gång också, men den kom tillbaka. Lite tilltufsad och smutsig, men tillbaka kom den efter ett tag. Här står det att man kan gå in på telefon eller dator för att skriva en liten annons om att husdjuret har försvunnit. Ja, då får hon, jag försökte klicka där på telefonen, men det, jag förstod inte riktigt vart jag skulle klicka sen. Det kanske blir bättre om hon sätter sig vid datorn. Men Dillan, det där är väl ändå ett beteende som är för lite yngre barn än för dig, va? Stå och smutsa ner på det där sättet. Ja, nu är du ledsen för att du saknar din katt. En lilla älskling, säger Malva. Det här är inte okej. Jag vet att det finns en konstnär som heter Jackson Pollock som kör stänkteknik. Men han har en duk under. För nu får du allt ta och hjälpa till och städa upp det här. Ja, det var dumt av mig. Jag ska städa upp, säger Dylan. Ja, annars blir det ju så smutsigt här inne. Mm. Och lilla Destiny går iväg till skolan. Och det gör Dylan också. Så nu ska vi se ifall Malva sätter sig vid datorn. Och vi kan hitta den här lilla kommandot som är att man kan söka efter sitt husdjur. Ja, gott folk. Eländes, elände, elände. När ska det börja lysa upp för den här lilla familjen? Ja, förhoppningsvis i nästa avsnitt. Så ha nu en underbar vecka. Och sköt om er. Och så hoppas jag att vi ses i min nästa video. Tack och hej.